Superior Challenge 6 presenteras i samarbete med Amfa Finans, Superior Wear och 121.nu. Mina damer, mina herrar, vi har två lejon i lejonkulan. Som han sa, han är cool och hal. Ja, det är han. Eller något. Och det kan verkligen rädda väldigt, honom väldigt här. Smart, ja, visst, han är en väldigt smart fighter och han brukar bra gameplan och brukar följa dem till punkt och punkt. Så att vi får se här. Men det här är ju tuffaste motstånd han någonsin har haft. Men han pressar på bra här tycker jag. Han gör helt rätt som han gör. Visar ingen respekt. Snyggt! Mycket bra där, Tor. Det här är Tor bra på, nöta sönder folk i clinchen. Och ta ner dem. Kom igen, mata på. Det är bra. Det här ska han göra ett bra jobb på det också. Ja, han måste göra det här. Han får inte låta Terry Slattis ta kommandot här. Nej, han är rutinerad och han har gått väldigt bra motstånd. Ja. Så att det gäller att ligga i här. Snyggt, han jobbar bra tror jag alltså. Det är riktigt bra tycker jag. Han vet sina styrkor Tor, det är det som är grejen med honom. Tallison bland annat mött Anderson Silva, så det är... Så att, ja, han har varit med i de stora sammanhang. Nej, ja, precis. Bra knä där från Tallis. Men Tor måste göra till en sån här fight. Så enkelt är det. Grisa. Sen kan man tycka att det kanske är inte är världens roligt att se på, men han gör ju helt rätt. Det är så här han ska jobba. Snyggt, du jobbar bra där. Och ingen respekt, det är imponerande. Jättebra Tor alltså. Framåt! Framåt! Offensivt! Oj, oj, oj. Bra timing där på svepet. Vi får se här vad Taylor ska göra för topposition. Nackdelen är ju fördelen kan man säga. Oj, oj, oj. Wow. Bra drag där ground and pound. Ops. Delade halvgard här. Taylor Slattis. Tor är väldigt duktig på marken. Ja, det är han. Väldigt duktig. Men det här är en lite högre klass, vet grapplinglasset. Du ser så att det är så otroligt pressad med så upphetsat här. Ja, igen. Axeln mot halsen här. Ja, exakt. Man ser hur axeln ligger mot hakan. Men det gillar med Tor. Han rör på sig hela tiden. Han försöker, du ser. Ja. Han är redan inne i nästan en butterfly guard här. Oj, snygg passering. Wow. Det här var snyggt. Tor måste göra nu försöka vända upp här. Tycker inte att nu Taylor ut efter en anaconda här, eller vad man kallar det. Ja, vad fint där, Tor. Bra där, Tor. Jag kan akta guillotinen här bara. Uttagen. Bra jobbat, Tor jobbar riktigt bra. Tor jobbar fantastiskt bra. Men, det är som nu får han akta sig för armtriangel här. Och det är jobbigt att ha den där pressen på sig också. Ja, det där är fruktansvärt. Det blir liksom förlamande. När huvudet sitter fast på det där sättet så blir det... Och du stryps ju lite grann. Ja. Inte helt, men lite grann. Lite svårt att andas och sen är det så tryck på nacken blir det också. Så det blir väldigt, väldigt hård press. Du ser så till att han sätter upp ena foten där på... Vi får vara borta här för att försöka passera honom. Tor jobbar bra här alltså. Men det är som du säger, för att Tor hela tiden rör på sig, vilket gör att det blir inte lika mycket möjligheter. Nej. Det är så lätt att bli förlamad i de här situationerna. Och bara ligga kvar, Men så fort du håller på att röra på dig, då blir liksom inte, då får inte den andra chansen att jobba i lugn och ro. Han har riktigt bra press här. Så att Tor kan reverse här på något sätt. Han får inte bli mountad här. Det är inte ett bra... Nej, nu är han mountad. Nu ser vi här vad som händer nu. Så att Tor kan hålla kylan. Helt rätt. Det han måste göra som han gör nu. Och för att armtriangeln. Ja, det här blir svårt. Oj, så snyggt. Bra där, Tor. Fortsätt snurra. Han har den inte. Han jobbar skitbra, Tor. Alltså. Riktigt bra. Och mycket varför han klarar sig. Det är för armen, va? Att han pressar upp. Ja, absolut. Ja, men han reagerade på det jättesnabbt. Sekunder. Bra, bra!
Det första ronden riktigt bra. Det är så bra det här. Alltså bara Tor klarar sig de här 30 här så, ja, så kan vi komma vidare och börja om från början. Förhoppningsvis vända matchen. Han jobbar jättebra. Oj, Tor, alltså. Snyggt. Bra skate. Fantastiskt bra Tor. Alltså. Fantastiskt bra. Det är precis där svenska fighters vill hålla och mäta sig med de här. Och det är det som är så lyxigt och det är det som har varit så bra med Superior Challenge att det har kommit in den här typen av... Att man plockar in, man flyger in folk. Det gör alla svenska mycket bättre också. Oj, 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 vad snyggt! Ett armlås. Oj, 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 satt armlås precis. Wow! Herregud, vilken grej! Wow, kom den ifrån. Vad snyggt alltså! Ja, det där var... Va? Nej, men det var Tor alltså. Det är jäkligt kul att se att Tor kommer upp här och visar att han är hemma där. Alltså, det är grejen också att han visar ingen respekt och det jag måste göra. Han är ju helt rätt här. Ja, det var ett väldigt fint svep det där alltså. Bra tajmat. Det är viktigt att... Alltså, Metallis Latis, han är så van vid det där trycket, så det är viktigt att verkligen vara så här. Man måste mena när man gör någonting mot honom. Man ser det är viktigt alltså. Det syns att Tor har varit tydligen i Brasilien och tränat och det syns. Ja, men han rör sig otroligt bra. Alltså, man blir så bra, jag har aldrig sett honom förut. Alltså det är kul, det är verkligen, verkligen att se att han klarar sig igenom den här liksom jäkligt hårda starten. Och här var han är väldigt bra. Ja, han är inte här för att ge upp sig, det är en sak som är helt klart. Får vi se armlåset här. Oj, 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 vad snyggt. Ja, det var väldigt, väldigt, väldigt snyggt. Han satte upp det sjukt snyggt. Ja, det var väldigt, väldigt, väldigt bra. Round two. Och jag är så glad att det inte tog slut. Ja, det är så kul att få se honom komma in i det här nu. Och det hoppas jag att han ska göra, ta honom med storm på något härligt sätt. Härligt. Härligt sätt, sa jag det? Ja, du sa det faktiskt. Du blir orolig. Okej, jag förstår det. Lätt. Jättetöntigt. Men jag menar det. Tor skulle pressa honom lite stående och se vad som händer. Och inte bara gå in och grappla med honom. Ja, det är viktigt att han inte börjar stressa bara. För nej, precis. Då gör han misstag. Tor vill ju ha en topposition. Det är det han vill och det han är bra på. Det är han riktigt, riktigt bra på. Så han gör ju rätt. Han försöker få sin nedtagning. Bra low kick här för Taylor. Han skulle pressa Taylor, så han backar rakt bak här. Ja. Och hakan går lite upp. Ja, precis. Så han träffar bra. Där, fortsätta, inte bara slå ett slag. Han ska försöka fortsätta hålla det stående. Kanske inte liksom... Ja, lite grann. Jag tror jag skulle faktiskt prova det, för att det ser inte alls illa ut. Rutinerad, man ser rutinen här. Jag tror att det är intressant match faktiskt. Ja, väldigt, väldigt, väldigt bra. Nu får han sin nedtagning. Oj, vilken vändning! Wow! Oj, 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 säger jag. Det där såg ju helt sjukt. Ja, vad snyggt. Jag ser vad nivån på hans grappling är. Ja, precis, för det såg nästan ut som att han bara följde med och vände. Liksom. Det såg helt... Och vi vet att Tor har bra nedtagningar dessutom på det. Nu har han utövt strypningen igen här. Det är ingen sagt att vi avslutar på submission, ser man. Han är inte så mycket ute efter att slå och ground and pound överhuvudtaget. Se om han får sin passering, det fick han igen. Har vi en mount igen. Han är ju väldigt metodisk och han tar ju verkligen tid på sig. Det blir jäkligt svårt. Det är rutinen. Han jobbar som Tor brukar jobba och det är svårt att möta liksom, någon som... Ja. Han blir liksom utsatt för det som Tor brukar bli utsatt för. Det blir tufft då. Alltså. Det är klart. Bägge två är samma game så att säga. Men vi räknar inte ut Tor än. Alltså, nej, det är inte någonstans. Nu är båda hyckan in och då blir det ju tufft alltså. Det, är bara... det såg vi ju, ja precis. Vi har sett i andra matcher förut. Nu tappar positionen, Pérez. Fortsätt skjuta över honom nu, Tor.
Jag skulle vilja se Thor i en topposition, skulle vara intressant. Ja, det skulle vara väldigt härligt att se hur han... Han är ute efter strypning här, han är ute efter armlås där, ser ut som. Och ser vad det blir för något. Ja, det känns som att han kan trolla upp lite vad han har lust med där, för att han är riktigt... Det är en väldigt, väldigt duktig rapper. Ja, precis. Hade det varit Taylor så hade jag slagit lite mer, så jag kan öppna upp. För Thor är väldigt kall här, alltså. Ja. Upps, det var inte bra. Det var inte bra. Nu sitter strypningen. Där kommer vara över. Alltså, han överlevde helt otroligt. Jag är imponerad, alltså. Nej, klappar. Han satt den. Det är inte mycket att snacka om. Thor gjorde trots allt en bra match, tycker jag, mot det här motståndet. Väldigt bra. Ja. Ja. Men alltså, Thor, alltså, verkligen, verkligen tycker jag gjorde mycket, gjorde mycket, mycket bra. Det var kul att se att han kunde leva upp. Man får tänka på att det här är världsklass. Att han kunde leva upp till det. Ja. Väldigt, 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 väldigt bra. Klockan står på 3.33 i den andra ronden när vi har en rear naked choke. Vi har en vinnare och den killen heter Tales Leites! Superior Challenge 6 presenteras i samarbete med Amfa Finans, Superior Wear och 121.nu.